Essyr 2016, det är höst i luften. Här sitter stora män och tar små beslut. De säger det för jävligt hur vår skidsport ser ut. Det gör ont att se att det inte ser ut som förut. Vi måste begränsa dem. Vi måste reglera dem. De säger vi har en utmaning i det som nu sker. Vi måste minska stakningen, ja helst få den bort. Ja, för springa på skidor och saxa är mer vår sport. Och branta backar som stup och stislingor som är kort. Så låt oss begränsa dem. Låt oss reglera dem. Vi kan göra maxlängder. Vi kan göra zoner. Extrema banor. Gör maxlängder. Göra zoner, extrema banor. Och att vår sport har problem med anorexi. Det verkar inte vara något de bryr sig i. De säger extrema tävlingsbanor, det gillar vi. Att sen lättast vinner, det är ju ödets ironi. För huvudsaken är att man inte ska kunna staka där. Ja, det är inte utan att man undrar vad som ska komma härnäst. Kanske ska vi ha skidor gjord i trä. Och det här med preparering, det slutar vi med. Tills att fällknivsdiagonal är skidåkarns enda val. Så ska vi begränsa dem. Vi ska reglera dem. Göra zoner, maxlängder, extrema banor. Göra zoner, max stavlängder, extrema banor.